Varför är det lyrics? Vilket spel är det här? Va? Spel? Det här är från My Little Pony. Det här, jag vet inte vilken av de här två karaktärerna som heter Discord. Men de har en karaktär som heter Discord. Google. Ah, ja, bra, I'm gonna. Discord. Oj. Which one he look like, bro? Yeah. Ah, han är get. Oh. Ah, it's the dragon goat. What the fuck? How to act like this? Är det en... What? Va? What? Assemble strange particular outfit. What? Be mischievous. Be mischievous. Speak in riddles. I am bro, I'm just gonna start speaking in riddles. Learn to be tricky. I mean, okay, playful, mischievous and tricky, basically samma. Amogus. Be smooth. Tap Amogus. Amogus. Är det single player Amogus grej jag spelat på det, tror jag. This game is about memorizing characters. Choose an upgrade. Ah nej, det är bara... What? Det är bara whack-a-mole fast fucking Amogus. What? Nej. Aha. Aha. Amogus. Amogus. Tap to continue. Get extra... Extend observe... Upgrade... Tolerate extra error. Du måste ju ta tolerate extra error. Varför? Ni hör inte ljudeffekterna, gör det. Ja, ah, okej. Okay. Bara slime. Ja, det är disgusting och rysa. Ja. Låt som slime, fast hård slime. Extra, tolerate extra error. Jag måste bara tolerate extra error, alltså. Boss, vad, det här är inte svårt. Det här är ju bara, vad heter det? Det är Amogus, käften av mig. Amogus. Jag är fucking, jag märker, det största problemet med det här är att jag är färgblind. Måste vara tolerate extra error, alltså. Extra life, samma sak. Jag vet inte. Nej, därför man kan ge flera errors. Ah, ju. Han har uppgraderat errorsen. Jag måste ha extend observation time. Extend observation. Oh, fuck, det där var fel. Tog så här, dictionary, så här, synonymer och bara, ja, loop. Oh, nej. Observation. Hey, Frank, det finns en strategi till det här. Du kan, du måste höja din monitor bright-grej. Och sen har du öga jättenära. Jag ska inte ljuga, jag vill inte fortsätta spela det här.